from the suit suit with the lesson my beat to my heart beat to my me also from Galena Fatima Doctor Umami är det tanken som täller och där var och som ser det du tänker på men ingen tar och hej att du når med en i flammarna om mot en stig bryller och hamnar där flytter till ett gitt eller går till rak väcker kring musik men där mot en mas detta är mitt liv, detta är ditt liv tog tappan ner till ett zeppelin i soffan av att det är med kläder du vet vad man är kröma i öga men det går med knut och gå Yeah.